Det känns riktigt skönt, skönt att det egentligen är klart och ja, det är en dröm som går i uppfyllelse helt enkelt. Riktigt sköna grabbar som jag sagt tidigare, sköna karaktärer och alla är riktigt härliga. Tycker om allihopa. Mina styrkor är att jag är bra på att utmana, bra en mot en, snabb, kan skjuta också tycker jag själv, men ja, det är väl det mina spetsinskaper ligger. Träningsläget var riktigt kul, det var varmt. Nej men det var bra, det var skönt att få lära känna grabbarna lite mer och spela lite fotboll, det var kul. Mina mål är att komma hit och konkurrera och göra så bra jag kan. Förhoppningsvis få göra ett eller två mål i Allsvenskan också.